på besök på Stavanger stadion igår. Rosenborg var bäst i första omgång, men det var Viking som tog ledelsen vid Tommy Bergesen. Efter pause ökar Viking ledelsen till 2-0 på straffe vid Erik Pedersen. Men umulige Rosenborg, som har skåret i alla obligatoriska kamper i 1994 och 95, kom tillbaka. Först med en suser från Mini Jakobsen, 2-1. Och så utligner Vegard Heggen. Viking Rosenborg 2-2.